Nederländerna måste ju ändå anses vara campingens förlovade land. För få andra ställen erbjuder så mycket camping på så liten yta. Vi ska ta er med till 2 platser. Vi börjar i Amsterdam. Där är Gone Camping. Mycket välkomna att följa med. För den som vill bo så nära centrum som möjligt så är Camping Zeeburg ett bra alternativ. Anläggningen ligger på en egen ö, bara 7 kilometer ifrån city, och erbjuder en lekfull och varierad boendemiljö. Stämningen är väldigt avslappnad och bitvis så känns det som om man går omkring på en musikfestival. Det är mycket kringelikrokar, vilket gör att campingen känns mindre. Men då tomterna bara är på 50 kvadrat skulle jag inte rekommendera den för husbilar över 7 meter. En intressant regel på anläggningen är att man inte får campa här om man bor i Amsterdam. Att ta sig in till staden tar bara 15 minuter på cykel. Eller så tar du färjan som lägger till vid centralstationen där du kan börja utforska staden. Även den som aldrig varit i Amsterdam har nog en bild av staden som ett syndens näste. Men då har man, enligt min mening, bara skrapat på ytan. För den här madammen har en av Europas häftigaste personligheter där man lyckats kombinera storstadens puls med den lilla byns charm. För den som vill uppleva historia och konst på ett sätt som få andra städer kan konkurrera med skulle jag föreslå att man tar sig till Museumplein. Från torget har du bara några 100 meter till Konserthuset, Riksmuseet och till populära Van Gogh-museet. En stad som Amsterdam ska naturligtvis upplevas ifrån vattnet och möjligheten att åka ut på dessa kanaler är oändliga. Men är det så att ni vill fira någonting, du kanske vill överraska någon, då är det en salongsbåt som gäller. Dessa vackra skapelser byggdes huvudsakligen i början av 1900-talet för välbärgade ämbetsmän med höga hattar som ville kunna färdas längs vattenvägarna med stil. Idag så väljer 3 miljoner turister varje år att ge sig ut på de akvatiska lederna som blivit stadens signum. Bygget av de 165 kanalerna inleddes på 1600-talet och på den här tiden så var Amsterdam världens 3:e största stad efter Paris och London. En stor fördel med att campa i Nederländerna är att det är nära till det mesta. Landet är inte mycket större än Småland och vägarna är utmärkta. Bara någon timme söder om Amsterdam ligger Kinderdijk, som jag tycker är den bästa platsen att besöka om man vill se fungerande väderkvarnar på nära håll. Dessa vackra skapelser har ju en alldeles speciell plats i landets historia. För det var ju med hjälp av dem som man pumpade ut havsvattnet utanför vallarna för att på så sätt få tillgång till de bördiga lerbottnarna. Idag ligger en 1/4 av landets yta under havsnivån och det är just detta som namnet Nederländerna syftar på. Inte långt ifrån väderkvarnarna i Kinderdijk ligger staden som blivit synonym med en av världens mest sålda ostar, Gouda. Fast ska man uttala staden som holländarna själva så säger man Gouda. En av hemligheterna bakom den goda osten sägs vara att gräset som korna betar växer på gammal näringsrik havsbotten. Själva staden grundades för mer än 1000 år sedan av familjen van der Goude som gett staden dess namn. Gouda har sedan dess varit en viktig marknadsplats både för kanalburen handel och för bönder som kommit hit för att sälja sina produkter. Och de vackra byggnaderna vittnar om att det under långa perioder var goda tider för stadens handelsmän. Gouda Cheese Weighing House är en av stadens pampigaste byggnader och har spelat en avgörande roll i stadens och ostens historia. För det var här som böndernas ostar vägdes och belades med skatt innan de fick säljas på marknaden. Självklart så måste man besöka en av de många ostbutikerna i staden för att prova denna gyllene läckerhet. The real Gouda, so the traditional cheese we make, is made with raw milk. It's a farm handmade cheese and it has to come from villages around Gouda. Because Gouda is actually famous for the trading market. The cheese has never been made in Gouda. It's only the villages around Gouda.
That's why we call our cheese Gouda cheese Stolwijker, because it comes from a village called Stolwijk, and it's just outside Gouda. For us, we think it's the best cheese. It's the real Gouda cheese, the most traditional Gouda cheese. Yeah. Hur smakar den då? Ja, har du ätit en drabant eller en billingeost i Sverige så vet du. Och här så erbjuds den i varianter med örter, peppar, jalapeno, whisky och kummin. Jag vet att campingplatsen som jag är på väg till är något alldeles extra, så innan jag lämnar Gouda så passar jag på att unna mig lite goda grejer som jag kan lägga på grillen. God morgon. Nybakt bröd, färska ägg och mjölk ifrån kossorna som betar här borta. Det är bara några av de saker som man bjuds på som gäst hos Stolkse Weide, en bondgårdscamping som ligger ungefär en timme söder om Amsterdam. Och tältet, det har extra allt, för det här är camping glamping style. I de huslika tälten så bjuds man på bekvämligheter som kaffemaskin, kylskåp, el, WC och dusch med varmvatten. Eftersom vi befinner oss i den bördiga delen av Holland så kan väl inget passa bättre än att campa hos en bonde. Och det som lockar förutom lyxen är möjligheten för alla som vill att delta i gårdens sysslor. Och viljan är det inget fel på. Dessutom så får man en arbetsbok där man kan samla stämplar från varje syssla eller upplevelse som man har varit med om. En av höjdpunkterna är att på minst sagt nära håll få se hur det går till att mjölka korna. Efter utfört uppdrag så är det dags att mata de kanske busigaste och hungrigaste djuren på gården, kalvarna. Sedan besöker vi ankorna. Och kaninerna vill ha mat. Och så lite kel. Och det hela avslutas med den populäraste uppgiften, att göra hemgjord glass med ägg och mjölk från gården. Ja, men det här känner man igen. Det regnar, det blåser och det är skitkallt. Det är precis som en svensk sommar. Så att vi kör. Grillen är på, maten är här. Nu kör vi. Kolla. Det blir inte så tokigt trots allt. Och det är lite det som är grejen. När det är kärvt där ute, det blåser, det är kallt och så kommer man in i tältet och så smattrar det och det är varmt och mysigt. Vår resa runt Holland är slut för den här gången. Tack så mycket för att ni har varit med. Jag hoppas att vi ses snart igen. Antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Under vår resa i Nederländerna åkte vi salongsbåt i Amsterdam. Vi besökte väderkvarnarna i Kinderdijk och oststaden Gouda. Vi bodde på camping Zeeburg och testade glamping i Stolkse Weide.